Byggvarvet Bygg Göteborgs lopp. Här föreligger inga programförändringar. Det är 100 meter kvar till start. Där är bilen släppfältet. De är iväg i V64 avslutningen. Dagens dubbel 2. Snabb ut nummer 3 Galvani Boko. Som tar ledningen med 4 Bag Simone på utsidan. Där bakom på innerspår 2 Flash Teamer. Galopp 4 Bag Simone. Nummer 3 Galvano Boko i ledningen. Strax ur den första svängen i rygg på ledaren 2 Flash Teamer. Via tredje spår nu först i andra spår 6 Baxo Epais. Där bakom som tvåa i andra spår nummer 10 Black Snapper 500 meter på kilometertiden 10,5. Tredje invändigt 9 Sincerely Face. Tredje utvändigt har nummer 11 Copacabana. Fjärde utvändigt 1 Elses Precious. Fjärde invändigt 8 Delicious Brown. Där framför har vi där bakom som femma på innerspår, nummer 7 Easy Tiger Pellini, sedan kort lucka till 4 Bag Simone. Ledande 3 Galvani Boko ut på den sista bortre och 700 meter kvar, leder med 6 Baxo Epais snett utvändigt i ryggledaren 2 Flash Teamer 1000 meter på 11,7. Andra utvändigt 10 Black Snapper, tredje utvändigt 11 Copacabana. Där bakom i andra spår 1 Elsie Sprich Espressos och sist i fältet 7 Easy Tiger Pellini. Vi har dem mitt i slutsvängen 350 meter kvar med nummer 3 Galvani Boko i ledningen. Snabbt avancemang kommer nu från 11 Copacabana som går bra där ute i spåren. Bakifrån försöker också 1 Espressos. Men det är 3 Galvani Boko som leder här mitt på upploppet med drygt 100 meter kvar. Mitt i banan nummer 11 Copacabana mellan hästar och nummer 6 Baxo Epais. Men det är 11 Copacabana som avgör. Diskvalificerad nummer 5 Sil Kronos. Resultat lopp 9 V64-6, dagens dubbel 2 V44 och V32 byggvarvet Bygg Göteborgs lopp. Här segrade nummer 11 Copacabana Kim Eriksson. Tvåa blev 3 Galvani Boko Peter Untersteiner. Tre nummer 6 Baxo Epais Jeppe Juhl. Ordningsföljd 11-3-6. Segrande Copacabana är uppfödd ägd av Maria Rosenberg och Stefan Karlsson. Maria Rosenberg tränar Kim Eriksson i sulken. Välsar kretsen kring Copacabana hjärtligt välkomna fram till prisutdelningen i vinnarcirkeln. Varsågoda.
Kim Eriksson, Maria Rosenberg tillsammans med Stefan Karlsson, ägare, tränare och uppfödare till Copacabana. Copaca och banana, vad får du i huvudet när man säger de orden? Ja, det är väl en Sean Banan-låt, tror jag, men jag är inte helt hundra. Men... Är du en bananfantast? jag gillar ju det egentligen, men jag får inte hemma för min sambo. Du fick knivar från Mandersöm nu. Är du en fena i köket? Ja, det är jag bättre på. Det är, bananerna, de är ju lätta att skiva, så att säga. Men de här, de duger säkert till värre grejer än så. När det plingade till i telefonen i fredags och du såg att jag har en styrning på Åby. Det är 32 mil enkel väg. Vad gick igenom ditt huvud, om det var ja eller nej då? Det var självklart ja. Jag körde han gången innan och jag tyckte han var jättebra då. Jag har kört han en gång förut och han var bra då med. Och, nej, det är som de flesta av Marias hästar. De springer väldigt bra och de är även i... Ja, men det är trevligt att sitta bakom dem i övrigt också. Det är blankt och fint allting, både hästar och grejer. Nej, allting är lätt, så att, det var en enkel dag på jobbet, tycker jag. Vet du hur fort du körde? 11,6 stod det på tavlan i alla fall, men jag hade samma på min biologiska klocka, så att det stämmer nog. Nu har jag missat två tävlingsdagar, så det kan vara reservation för fel. Men i så fall är du snabbast i år. Det hade varit läckert. Det gör det hela ännu mer kittlande, såklart. Men jag tyckte oavsett så var han jättebra. Han var lite bekväm nästan i rygg och det var ju roligt, för han kan vara lite ambitiös annars då. Så att, ja, han var lugn och fin och så fick han ändå gå på rätt så tidigt och göra en del själv och så. Så att, det var bra gjort att han liksom krigade hela vägen in ändå och tog ner dem. Grattis! Tack! Stefan Karlsson! Gratulerar! Tackar! När du slog upp dina ögon i morse, vad tänkte du då? Vi åkte till Göteborg i fint väder. Var det fint när du kom fram? Nej. Men ofta man hör det från Kalmar håll att solen skiner i Kalmar och så kommer man hit och så är det grått. Solen skiner kanske inte i Kalmar, men i Tingsryd. Där också. Där håller vi till. Du, den här hästen... Bananen? Ja. Ja. Var det Sean Banan som döpte den? Nej, men min dotter döpte den när Sean Banan hade den här låten. Hur gammal var dottern då? Ja, fan, var hon 3-4. Hur har det vuxit till sig? Ångrar hon sitt låtval med namnet nu, eller hur verkar det? Nej, hon är helt nöjd. hon är nöjd med detta och att de går bra, och sen har hon sina sjättisar hon tävlar på sommaren. Så att... Hur viktigt är det för er med den här hästen? Det är jätteviktigt, för att han är en familjemedlem och vi har fött upp den själva och varit med han hela vägen. Hade du kunnat ana någon gång att han skulle springa så här fort när han blev gammal? När han var liten och låg där och splattrade med mamma? Ja, men som tvååring så... Han hade jättelätt för sig. Sen åkte han på en stämbandskollaps. Stämbandskollaps? Ja. Så han fick en rejäl operation där som treåring. Sen var han lite sjuk också, så att som treåring så gjorde han inte ett skvatt egentligen. Han gick mest i hagen. Det är inte så ofta stämbanden kollapsar på hästarna, va? Nej. Det är ju ett trauma. De får ett slag och sen har man otur. Men vi hade ju tur. Han kom ju tillbaka. Nu blir det Sean Banan-disco på vägen hem då? Självklart. Grattis. Tack. Kim Eriksson kör hästen. Maria Rosenberg tränar och äger och har fått upp hästen ihop med Stefan Karlsson. Copacabana tar alltså karriärens 7:e seger i den 27:e starten. Segerflering då i lopp 9, Byggvarvet, Bygg Göteborgs lopp, dagens dubbel 2, V64-6. Här kommer vinnare nummer 11, Copacabana, tränad av Maria Rosenberg, körd av Kim Eriksson.